Jajamän, då är det onsdag igen, när det är dags för onsdagskannan. Tung torsk igår mot Frankrike, Sverige åker ur A-gruppen. Men, vi får ta nya tag. Tre pinnar på 6 matcher, inte tillräckligt bra. Men den sanna glädjen är ju skadeglädjen, det vet vi alla. Och Tyskland åkte på torsk med 6-0 igår, det känns fantastiskt bra. Jag minns VM 06 och framförallt så minns jag ledarna från VM 18. Det var inte samma jubel på tyska bänken igår kan man säga. Så som ett litet tack för det så plockar vi fram en spanjor, en San Miguel. Och den här har Hannes Wikström och Ruff Haxan önskat. Den kostar 36 kronor liten så att det blir en trea betyg på pris. Smak. Ja, helt okej smak. Lite blaskig och svag tyvärr. Så att det kan inte bli högre än en tvåa. Men det är ju slager i alla fall. Kan ha potential. Ja. Gick ju fint det där. Sätter en fyra, kan ha på potential. Ses om en vecka. Ha det bra. Kan ha på och skål.